Över halva befolkningen trälar i ett jordbruk som inte förändrats mycket på 1000 år. Och städernas stora underklass hankar sig fram i smuts, sjukdom och fylla. Men nu ska allt förändras. Alla män och kvinnor ska få det bättre. För det är dags för välfärdens tid i Sveriges historia. Har vi ett tillräckligt långt perspektiv för att kunna bedöma 1900-talet, tycker du? Vi kommer aldrig att någonsin upphöra att ändra våra bedömningar av det förflutna. Men vi kommer heller aldrig att kunna säga nej till det nära förflutna. Vi måste förhålla oss till det och vi glömmer till och med det här nära väldigt fort. Ta det här flipperspelet. Ja. Det här är en av de största kulturella förändringarna i historien. Vi får en tonårskultur som plötsligt skapas, importeras från USA. Fritiden återupptäcks på 40-50-talet. Nu kanske jag hårdrar för att rätta mig om jag har fel. Men det är första gången sedan stenåldern som vi har fritid. Folk i gemen får fritid för första gången sedan stenåldern någon gång på 40-50-talet. Överklassen har jag haft innan, men vanligt folk får råd att ha det nu. Och där får råd att ha det är viktigt. Men skälet till att vi får fritid, det är ju att vi har råd att ha det. Att vi får ett välfärdssamhälle, eller som vi kallar det i Sverige, ett folkhem. Där man kan ta sig rätten till att inte rusa in i vuxenlivet direkt efter att man har fått den där kostymen när man konfirmerades. Det tog 12 000 år att få fritid. Mm. Vid sekelskiftet 1800-1900 är Sverige ett ojämlikt fattigt land med strax över 5 miljoner invånare. 3/4 är bosatta på landet. Medellivslängden är 57 år för kvinnor och 55 för män. Ätten Bernadotte besitter Sveriges tron med Oscar den andre som kung. Han regerar över förenade kungarikerna Sverige och Norge. Oscar blir den sista kung som låter sig krönas med krona och allt. Och Sverige förändras i snabb takt. Sveriges och Norges intressen går allt mer isär. Norrmännen vill ur unionen och rustar för befrielsekrig. Djupt kränkt talar Oscar den andre till 10 000 upprörda svenskar som sjunger kungssången och Du gamla, du fria. Det blir ändå en fredlig avveckling av unionen genom den så kallade Karlstadkonferensen år 1905. Oscar den andre är mycket besviken. 2 år senare dör han och hans son blir kung. Den nye kungen, Gustav den femte, är intresserad av jakt och sport och han tävlar i tennis under namnet Mr. G. Gustav den femte avstår från att låta sig krönas som en motreaktion mot sin pappas förkärlek för pompa och ståt. I början av 1900-talet inleds en förvandling av Sverige till det demokratiska välfärdssamhälle vi lever i idag. Men utgångspunkten är ett oerhört ojämlikt samhälle. Med en liten klick mycket rika människor högst upp och ett stort underskikt av fattiga bönder. Eller som här i skånska Torup av ännu fattigare lantarbetare, statare. Många uppfinningar kommer nu. Vi får svenska uppfinningar som kullager och separator och dynamit och mycket annat. Som gör att Sverige mycket snabbt börjar utvecklas till ett industriland. Problemet är att den här snabba industriella expansionen inte har någon som helst motsvarighet i politiska reformer. Och därför får vi konflikter. I början av seklet är trångboddheten och de sanitära förhållandena upprörande. Ofta äger arbetsgivarna bostäderna och sätter så höga hyror att man tvingas jobba jämt för att ha råd att bo. Och att vara dagdrivare helt utan arbete och bostad är olagligt. Ja, så här bor en typisk arbetare vid förra sekelskiftet. Eller en statare ute på landsbygden. Och det är inte mycket lyxprylar här. Det är som att komma in i ett ruckel i tredje världen. Och standarden är ungefär likadan.
Fattig-Sverige var en realitet och de som bor med de här sanitära olägenheterna, de har inga sociala skyddsnät. Staten ställer inte upp med pension, fritid finns inte. Kvinnorna börjar jobba via 03:30 på morgonen med mjölkning. Det är människor som om de faller så är det ingen som hjälper upp dem. Frivilligorganisationer kanske, Frälsningsarmén och privata filantroper, men ingen annan. Socialisterna har börjat röra på sig med fackföreningsrörelser och med socialdemokrater, men de har långt kvar av andra. För de flesta som bor på det här sättet så kommer en stor del av 1900-talet, halva seklet, att vara fattigare än vi kan föreställa oss. Idag är det svårt att tänka sig ett Sverige med barnarbete, minst 12 timmars arbetsdag, ett Sverige utan fritid och semester, inga rättigheter. Du kan när som helst bli vräkt och förlora arbetet. Sjukdom och olyckor drabbar hårt eftersom det inte finns något socialt skyddsnät. Så var tillvaron för en stor del av svenska folket under början av 1900-talet. Men idag är det ju inte så. Så hur gick den snabba förändringen till? –1900-talet börjar med mer eller mindre spontana arbetarstrejker. Men att förändra dåtidens Sverige kräver organisation. En av flera eldsjälar som viger sitt liv åt det är Hjalmar Branting. Han är son till en professor och genom studieresor utomlands inspireras han att bli en av Sveriges första socialdemokrater. Att kämpa för arbetarnas rätt mot det konservativa etablissemanget kostar. Branting blir förföljd, får böter och sitter i fängelse. Genom sin auktoritet, bildning, borgerliga bakgrund och vältalighet så blir Branting en länk mellan det gamla och det nya samhället. Med Branting växer fackföreningsrörelsen dramatiskt och Sverige är nu ett av de länder i världen som har flest fackligt anslutna arbetare som bjuder upp till kamp mot arbetsgivarna. Konflikten med arbetsgivarna den når sin kulmen i augusti 1909 när drygt 300 000 arbetare går ut i stor konflikt, i strejk, storstrejken, som ett svar på en omfattande lockout. Den här storstrejken var i drygt en månad och präglar hela det svenska politiska och arbetsmässiga livet under den månaden. Efter en månad, ja då är fackens strejkkassor slut. Konflikten kan inte fortsätta. Arbetarna måste ju överleva och tvingas gå tillbaka till jobbet. För fackföreningsrörelsen är det här ett mycket stort nederlag och medlemsantalet sjunker nu snabbt. Många strejkande svartlistas och tvingas emigrera. Men fackföreningsrörelsen är långt ifrån krossad och välfärdskampen fortsätter. Vid den här tiden börjar en stor del av världen vurma för ungdom, meningsfull fritid och hälsa. I Sverige så växer nykterhetsrörelserna och idrottsrörelsen likaså. Sverige 1912. Stockholms stadion. Det är dags för Sveriges första sommarolympiad. Och till skillnad från idag så var vädret annorlunda. Det var fint under hela olympiaden. Den kom efteråt och kallas för solskensolympiaden. Och det var här inne allting hände. Om vi börjar med lite nutidshistoria. Det var ju där borta som Patrik Sjöberg gjorde sitt berömda världsrekordhopp på 2,42. Och jag har en egen historia också. För här borta gjorde jag mitt första tresteg. Och gjorde illa mig ganska ordentligt. För jag kom faktiskt inte ända fram till gropen och det fick konsekvenser. Men tillbaka till 1912. Sverige vann nationstävlingen. Tänk att vinna nationstävlingen i olympiad. Främsta nation. Det kan ha berott på att vi hade den i särklass största truppen. Över 500 personer. Solskenspelen i Stockholm samlade 2500 deltagare från 27 nationer. Spelen avslutas i hoppfull anda med ljusa tal om framtiden. Men under ytan, där pyr och glöder motsättningarna.
Stormakterna kapprustar och världsläget blir allt spändare. Och därför menar många försvarsvänliga kretsar i Sverige, särskilt bönder, att även Sverige måste stärka sitt försvar. Konflikten om försvarsbudgeten hettar till rejält när kung Gustav V öppet säger vad han tycker om saken i det berömda borggårdstalet. Det är ett mästerligt tal i gammaldags patriotisk stil, genomsyrat av personlig kungamakt i en tid när demokrati och parlamentarism håller på att bryta igenom. –30 000 svenska bönder kom till Stockholm och marscherade fram för att stödja kungen och hans krav på att vi skulle få en starkare försvar. Var det en statskupp? Det här har ofta kallats för en statskupp, Sveriges sista statskupp, eftersom kungen talar om min armé och min flotta och hävdar en personlig kungamakt. Och de här 30 000 bönderna som kommer hit för att stödja honom, de blev på något sätt folket och kungen tillsammans gentemot liberalerna. Och det blev naturligtvis protester. Det blev snabbt ett motdemonstrationståg i Stockholm som var ännu större än det här bondetåget. Och där hade Sverige kunnat hamna i en mycket allvarlig konstitutionell kris. Vad blev resultatet? Resultatet blev att krisen löstes innan den ens hann utvecklas, eftersom alla partier några månader senare blev rörande ense om att försvaret måste stärkas, och det är väldigt mycket, eftersom första världskriget bröt ut på sommaren 1914. Och som en högerpolitiker sa till kungen, Ers majestät, hade ni en förbaskad tur. De stora monarkierna i Europa sveps bort under första världskriget, och en bortglömd pandemi skördar ännu fler offer än själva kriget. Världen har nyss samlats under fredliga former i Stockholms olympiaden. Men när Österrikes arvfurste Franz Ferdinand mördas i Sarajevo, så blir det startskottet för första världskriget. 1917 var ett viktigt år i första världskrigets historia. Det var revolution i Ryssland och det var även oroligt här i Sverige. Bland annat så passerade Lenin här i Stockholm på sin väg hem till Ryssland. Och ett tag så såg situationen ut som om det skulle bli en första kommunistisk revolution här i vårt land. Situationen för fattigbönderna på Södermalm var ju fullkomligt katastrofal. Man svalt. Och här i Vasaparken, precis mitt inne i stan, här odlade man potatis. Allt för att hålla svälten borta. Första världskriget drabbade Sverige indirekt, trots att vi inte deltog aktivt i själva kriget. Men en samtida katastrof kunde ingen politik i världen rädda oss ifrån. Spanska sjukan var en dödlig form av influensa som spreds över hela världen, från Arktis upp i norr ända ner till Söderhavets tropiska öländer. Den drabbade städer såväl som landsbygd. Globalt sett skördade spanska sjukan betydligt fler offer än första världskriget. Man har beräknat att i minsta fall omkring 22 miljoner människoliv utsläcktes av den här epidemin. Och då har man räknat lågt. Förmodligen dog tiotals miljoner fler människor. Och det finns forskare som menar att omkring 100 miljoner kan ha dött i spanska sjukan. Till Sverige kom epidemin på hösten 1918, och på blott några få månader dör omkring 37 000 svenskar. Hela landet drabbas och alla socialgrupper drabbas, från kungahuset ända ner till fattiga stater. Den svenska arbetarrörelsen har satts på prov av högervindar kring första världskriget och den ryska revolutionen. Men demokratiseringsprocessen har alltjämt fortsatt framåt med allmän rösträtt för både kvinnor och män. Och under ledning av en ny stark ledare, Per Albin Hansson, så fortsätter arbetet med att förverkliga drömmen om det goda folkhemmet. Tekniska framsteg görs i rasande takt. Telefonist är ett av många nya yrken som skapas. Ett annat uppstår i hemmet.
I industrisamhällets arbetsordning där är det mannen som är familjeförsörjare. Han går iväg till jobbet på morgonen, kommer hem på kvällen, tjänar pengar, försörjer familjen. Kvinna, hans fru, ja, hon går hemma på dagarna. Hon städar, sköter barn, lagar mat, går inte ut och arbetar. Det gör hon innan hon gifter sig, men inte när hon väl har gjort det. Ett sånt här liv, en sån här arbetsdelning hade man aldrig kunnat tänka sig i det gamla bondesamhället. Där hade det varit självklart och livsnödvändigt att både man och hustru hade jobbat tillsammans heltid i det gemensamma jordbruket. Med andra ord, med industrialismen får vi en helt ny yrkeskategori. Hemmafru. Arbetarrörelsen växer sig allt starkare. Men i Ådalen blir priset högt när 5 arbetare dödas och 5 skadas när militär öppnar eld mot en demonstration. Händelsen är unik och väcker stor uppmärksamhet i Sverige och utomlands. Aldrig tidigare hade militär skjutit demonstrerande arbetare till döds i Sverige. Skotten ger upphov till några av de största demonstrationer som ägt rum i landet, med bland annat 150 000 deltagare i Stockholm. Nästan på dagen ett år efter Ådalsskotten så avlossades ett annat skott. Men den här gången så var det på ett hotellrum i Paris. Ivar Kreuger tog livet av sig. Ivar Kreuger nöjde sig inte med att i princip skaffa världsmonopol på tändstickor. Han sysslade också med annan verksamhet. Han lånade ut pengar, inte till privatpersoner utan till hela länder. Och oftast så gjorde han det med andras pengar. Sen gick det som det gick. När Ivar Kreuger tog livet av sig så upptäckte man att hela hans verksamhet var mer eller mindre bankrutt. Kreugerkraschen. Kreugerkraschen rör om ordentligt. Liberalerna, som sitter vid makten under statsminister C.G. Ekman, förlorar förtroende när statsministern anklagas för att ha tagit emot mutor av Kreuger. C.G. Ekman tvingas avgå och från och med nu inleds en socialdemokratisk dominans för lång tid framåt. –1932 så får Sverige en socialdemokratisk regering under Per Albin Hansson. Och förutom några sommarmånader 1936 så har vi alltså en socialdemokratisk regering ända fram till 1976. Fullkomligt osannolikt lång period. Hur kommer det sig att vi kunde ha socialdemokratiska regeringar under så lång tid? Ja, framförallt berodde det på att sossarna fick en bra start. De lyckades på 30-talet bli ett mycket starkt regeringsparti som kunde genomdriva reformer. Och det här beror på 2 saker. För det första, 1933 sluter man ett avtal med bondeförbundet, alltså nuvarande Centerpartiet, där man kom överens om något som kommer att kallas kohandel. Bönderna i bondeförbundet, ja, de får statligt jordbruksstöd så att de klarar den här krisen. Medan bondeförbundet går med på att sossarna kan genomdriva ett stort statligt krispaket för att hjälpa arbetarna. På så sätt så får vi ett stabilt regeringsunderlag. Borgerlighet, åtminstone bönder, börjar samarbeta med sossar. För det andra, 1938 så möts representanter för LO därifrån och SAF. Arbetsgivarna i Saltsjöbaden och diskuterar fram ett avtal som kallas Saltsjöbadsavtalet. Och som går ut på att från och med nu ska man inte strejka och lockouta och förstöra för varandra utan man ska sikta gemensamt framåt och sluta långsiktiga avtal, kollektivavtal, Saltsjöbadsavtalet. Och de här 2 pelarna, kohandel, Saltsjöbad, kommer att fungera som någon sorts stabilitetsgivande grundstomme för socialdemokraterna. Men då har vi alltså fött den svenska modellen. Jajamän. Regering och kapital i samarbete. Staten och kapitalet. Jajamän, i samma båt. Det är under den här tiden av politiskt och ekonomiskt samarbete som Socialdemokraterna lanserade ett projekt som kommer att gå till historien som folkhemmet.
Ett system där staten tar ansvar även för de allra svagaste grupperna. Man startar en mängd sociala reformer, bland annat en som går ut på att varje löntagare ska ha rätt till 2 veckors betald semester om året. Därmed har man skapat ett helt nytt fenomen, fritid. Vi vanliga människor har aldrig haft fritid tidigare, ja, med undantag för någon gång under äldre stenålders jägare och samlartid. Faktum är att man uppfattade det som ett litet problem att vi människor har fått 2 veckors fritid. Från statens håll så ser man det som om vi svenskar kanske inte ens vet vad vi ska använda den här ledigheten till. Så man sätter igång informationskampanjer, spelar till och med filmer. Man försöker lära oss hur det är att vara ledig. Planlägg er semester i tid. Se till att den blir er till bästa möjliga rekreation. Men 30-talsdepressionen i Europa, som leder till ekonomisk kris och arbetslöshet på 20% i Sverige, hotar Per Albin Hansson och Socialdemokraternas välfärdsplaner. Men varken nazister eller för den delen kommunister vann några större framgångar i 1930-talsdepressionen i Sverige. Vi fick trots allt en positiv utveckling med demokrati och inte diktatur i landet. Snart skulle dock Sverige hamna mitt emellan Europas 2 mest ökända och grymmaste diktatorer. Josef Stalin och Adolf Hitler. Ett nytt förödande världskrig tonar upp sig. Men för Sverige ska det på sikt gynna uppbyggnaden av den svenska välfärden. Ett demokratiskt styrelseskick. Medan molnen mörknar i 30-talets Europa fortsätter Per Albin Hansson och Socialdemokraterna att bygga svenskt folkhem. Ett ord som ofta återkommer när vi betraktar kulturen under mellankrigstiden, det är fungerande, funktionalistiskt, funkis. Och här ser vi ett känt exempel på det. Det här är Tekniska högskolans kårhus i Stockholm. Ett känt funkishus. Ni ser släta fasader, inga utsmyckningar, inga ornament, för det betraktades som falskt och sentimentalt, utan det skulle bara fungera. Och det här kan vi tycka är charmigt idag. Fungerande, maskinliknande, rena byggnader. Men om vi flyttar över samma funktionalistiska idé till individer, till människor, då blir det väldigt oskärmigt. I den allt mer välmenta omsorgen och funktionella tänkandet så tittar vi hela tiden på hur kan vi förbättra det svenska samhället. Och när man tittar på det så börjar man ju per automatik titta på vad är det som är fel och vilka är det som är dysfunktionella i Sverige. Hade de förbrukat sin rätt att existera? Nej, vi gick ju inte riktigt så långt. Men vi tog ifrån dem rätten att fortplanta sig. Människor blev steriliserade. Men hur skulle man då vara om man skulle vara en funktionell svensk? Ja, svaret, det finns i den här boken. Svensk raskunskap från 1928. År 1934 införs en steriliseringslag som ska hindra efterblivna och socialt missanpassade från att få barn. Lagen gjorde tvångssteriliseringar möjliga och skrotades inte förrän 1975. Då hade omkring 63 000 personer redan steriliserats. Och det här var inget unikt för Sverige. Tvärtom, i andra länder gick man längre. Den 1 september 1939 anfaller Tyskland Polen. 2 dagar senare förklarar Storbritannien och Frankrike Tyskland krig. Andra världskriget har börjat. Sverige är snart helt inringat av kriget. Statsminister Per Albin Hansson och den svenska samlingsregeringen utsätts för svåra prov i ambitionen att Sverige ska förbli neutralt. När Tyskland år 1941 kräver att få transportera en division från Norge till Finland, tvärs över svenskt territorium, är kriget närmare än någonsin. I maj år 1945 kapitulerar Tyskland och freden i Europa firas stort. Meddelandet om freden mottogs av stockholmarna med stormande jubel.
Folk drog i stora skaror ut på gatorna där glädjeyttringarna antog rent sydländska former. Våra bilder visar Kungsgatan där mängder av papper och serpentiner regnade ner över folkhavet. Sverige gick ut ur andra världskriget som en stärkt nation. Vi hade ju sluppit kriget. Till skillnad från alla andra länder så hade vi inte massor av änkor. Inga stadskärnor som låg i ruiner, inget nationellt trauma med krigsförbrytare att brottas med. Vi kan lugnt konstatera att aldrig i världshistorien har det svenska folket varit så lyckligt lottat som mellan 1939 och 1945. Året efter freden dör Per Albin Hansson i en hjärtattack och ersätts av Tage Erlander. Han tar över ett Sverige som har ett försprång gentemot de krigsdrabbade länderna runt omkring. Under efterkrigstiden så bidrar det till att den svenska levnadsstandarden blir snabbt bättre. Socialdemokratins ambitiösa efterkrigsprogram kan rulla på utan protester. Svenskarna är vana vid regleringar och byråkrati sedan kriget. Statsmakten har fått ett mäktigt redskap i sin hand. På mycket kort tid förvandlas Sverige fullständigt. Från att ha varit ett folk med arbetare och bönder blir vi ett medelklassfolk med män som jobbar på kontor och hemmafruar i lägenheter och radhus och alla börjar skaffa sig bil. Sverige blev så snabbt växande expansivt att vi hade inte tillräckligt med arbetare. Vi fick importera invandrare, välkomna flyktingar för att kunna bygga upp det. På några få decennier blev vi ett välfärdsland. Och ett tecken på hur bra vi har fått det är att vi får göra om det vackra stadstorget till parkeringsplats. För någonstans ska ju välfärden bo. Då får vi bli här då. Denna kåk har varit våran ut i många herrans... Välfärden är här. Och med det ska staten leva upp till folkets förväntan på förhöjd levnadsstandard. Så bort med det gamla och in med det nya. Industrin blomstrar och mängder av nya produkter står på kö för att bli en del av det svenska folkhemmet. Det jag sitter i nu är alltså en gammal hedlig 544 PV kallad i folkmun. Vi hade en sån här bil när jag var liten. Och jag kommer ihåg att pappa satt här och körde. Mina systrar satt i baksätet, brorsan var inte född. Och jag fick eventuellt ligga på bagagehyllan längst bak. Fullkomligt livsfarligt. Det här är den första riktiga folkbilen. Nu är vi alltså inne i folkhemmet Sverige och det är 50-tal. Innan tvn kom in i våra hem så hade vi ett finrum. På landet så kallades det för salen och i städerna så kallades det för vardagsrum. Trots att vi bara var där på helgen och där fick det inte vara så lekas i onödan inte. Men så kom tvn in. Det var det finaste vi kunde ha och det skulle vara i det finaste rummet. Och inte bara så att vi började använda det rummet, vi möblerade efter var tvn står någonstans. Och helt plötsligt så kom det program som familjen kunde samlas kring. Och familjerna är stora, för andra världskriget hade skapat en enorm babyboom över hela Europa. Och i Sverige så föddes den generationen rakt in i välfärden. 40-talets babyboom har resulterat i en stor ungdomskull. Och när den här unga generationen växer upp, då uppstår ett glapp mellan deras förväntningar och den här nya globaliserade verkligheten som man ser runt omkring. Och det här glappet, det leder till samhällsomstörtande strömningar, en hel del vänsteråsikter som bara väntar på att få explodera. Och det gör de. År 1968, för då börjar staten i många västerländska länder, Frankrike och Sverige, att komma med direkta utbildningspolitiska förändringar som ändrar om i vardagen för ungdomarna. I Paris leder det här till barrikader och till kravaller och här i Stockholm ockuperar studenterna sitt eget kårhus under några dagar i maj 1968. Studenterna protesterar mot ett nytt studieförslag som de anser vara ett försök från statsmaktens sida att överdrivet kontrollera den högre utbildningen. Och därför ockuperar de kårhuset. Utbildningsminister Olof Palme bjuds in att svara på studenternas protester. Den högre utbildningens målsättning är inte en exklusivitet för akademiker.
Det är en gemensam angelägenhet för alla samhällets medborgare. Vad anser du själv som privatperson? Den här generationen är inte alls lydigt med på det som staten bestämmer. Och ett tydligt exempel på det är protesterna som riktas mot bostadspolitiken. Tänk er Stockholm som ligger mer eller mindre i ruiner i citykärnan. Det är en enda stor grop, en byggarbetsplats. Man rev klara kvarteren, allt för att bygga nytt. Då hade man glömt hur folk tänkte, tyckte och levde. När människor fick veta att de här almarna skulle sågas ner, då sa man ifrån, det räcker nu. En oerhört organiserad telefonkedja satte igång. Människor kom hit på 2 sekunder bara för att förhindra att polisen eventuellt tillsammans med arbetare skulle kunna såga ner de här almarna nattetid. Almarna står kvar än idag som levande monument från en tid då statens välfärdsiver gick över en gräns. Men trots allt hade rivningarna ett gott syfte, nämligen att på 10 år höja standarden och bygga bort den bostadsbrist som skapats av stora barnkullar och arbetskraftsinvandring. Under 60-talet så byggdes det 1 miljon 6000 lägenheter, miljonprogrammet. Nettolägenheterna så att säga blev inte så många därför att man rev i många som var omoderna. Och det var just det som man ville komma åt med det här miljonprogrammet. Ett, få bort alla de omoderna lägenheterna. Därför att svensk standard var inte så himmelens hög när det gällde själva boendet. Och sen var man tvungen att få till det här nya tillskottet för de nya familjerna. Befolkningsökningen helt enkelt. Men hur såg det ut inomhus? Jo, följ med in får ni se. För här finns ett museum. En tidstypisk lägenhet i miljonprogrammet. För mig är det här som att slungas 40 år tillbaka i tiden. Även om jag inte bodde i miljonprogrammet så känner jag igen mig inredningsmässigt. Det här är så tidstypiskt. Allt ifrån praktiska plastmattor i hallen, märklig konst, väldigt fyrkantiga rum. Men så här såg det ut. Det här är också ett väldigt tidsavtryck. Telefonen med nummerskiva. Och trots att den här då fanns i mitt hem, jag använde den, så tillhörde den staten. Det är statlig egendom. Televerket hade monopol. Man ägde alltså inte sin egen telefon, man fick bara använda den. I slutet av 1960-talet har Sverige mist det försprång man har haft inom industri ända sedan andra världskrigets slut. Från och med nu så kommer även många andra industriländer i kapp Sverige. Man börjar konkurrera ut den svenska tunga industrin och det börjar gå dåligt för många svenska branscher. Medan detta sker anländer notan för folkhemsbygget. Skatterna har höjts dramatiskt och folk får det samtidigt allt roligare att spendera pengar, vilket innebär att inflationen rusar upp. Som om inte detta var nog så började det gå dåligt för vissa branscher i hela västvärlden och detta leder till arbetslöshet. Men i Sverige kontrar man med att öka den offentliga sektorn så att vi kan sysselsätta folk där som inte får jobb inom industrin. Och detta ökar skattetrycket ytterligare. Så pass mycket att man till slut inte kan pressa ut mer pengar och måste börja låna pengar till staten utifrån från andra länder. När nu ännu ett sekel går mot sitt slut är frågan vad som händer när verkligheten och omvärlden kommer i kapp. Året är 1973. Martin Timell går ut grundskolan och Dick Harrison börjar. Samma år får Sverige en ny kung när Gustav den VI Adolf dör. Vi är kungen! Ra! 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 Den nya kungens uppdrag och inflytande
ska snart begränsas kraftigt när Olof Palme driver igenom en ny regeringsform. 1973 är ett omtumlande år för Sverige och världen. De oljeproducerande arabstaterna ställer till med oljekris och det påverkar också välfärden i Sverige. Precis som alla andra svenska skolbarn på 1970-talet fick jag vara med om vad vi idag betraktar som helt unikt. Att se Ingemar Stenmark första och andra åken, och han vinner nästan jämnt. De tog in en tv, rullade in den och satte den just här framför oss. Centralskolan i Staffanstorp på 70-talet. Vi hade 2 tv-kanaler och alla hade tv. Och alla tittade i princip på allt som gick på tv, antingen TV1 eller TV2. Och det innebär att vi som var unga då, vi fick ett unikt gemensamt nationellt kulturarv som ingen generation före oss har haft och ingen senare heller. Vid det här laget är välfärdsstaten ett faktum. Arbetarna har vunnit kampen och Socialdemokraterna har efter decennier vid makten genomfört en rad reformer och Sverige är nu ett av världens mest jämlika och demokratiska länder. Men ökad arbetslöshet och inflation leder till att Socialdemokraterna förlorar valet 1976 och från och med nu så växlar regeringsmakten mellan socialistiska regeringar och borgerliga. You can have it right here, you can have it right now. It really doesn't matter, 'cause anyway you're gonna get it. På 80-talet var det väldigt mycket axelklaffar och uppvikta kavajärmar, överhuvudtaget väldigt mycket yta. Men Dick, det var ju också ett kallt krig. Och i Sverige är det kanske mest lysande minnet, eller mest roliga minnet på hur man ser det från den epoken, U-137. Ja, alltså en rysk ubåt som gick på grund djupt in i Karlskrona skärgård. Och det blev ju en hysteri kring det här och en ryssrädsla. Här framför slottet så gjorde folk faktiskt ubåtsiakttagelser. Men det här tog ju ett slut när Berlinmuren föll 1989. Ja, då var det slut på kalla kriget, men det var ju många andra händelser som omformade Sverige fullständigt under den här epoken också. Efter en valseger 1982 återkommer Olof Palme som statsminister. Palme är visionär och engagerad i internationella frågor. Han är en tuff och skicklig politisk agitator och han är kontroversiell. Vid den gata som idag bär hans namn skjuts han ihjäl i februari år 1986 och Sveriges, rent av världens största polisutredning, drar igång. Vad betyder det här mordet för Sverige? Vi brukar gärna vilja påstå att det var då Sverige miste sin oskuld. Men då har vi mist ett otal oskulder genom tiderna. För vi lyfte upp det här som ett exempel på att det här kunde inte hända här. Nu är vi som alla andra länder. Men faktum är att sånt här har inträffat. Vi har haft mördade kungar, vi har haft mördade ministrar både före och efter Palmemordet. Men vi vill gärna tro att vi lever i ett så fredligt och lugnt land. Att vi tar upp såna här händelser och gör dem här till någon sorts epokbildande. Vad man konkret kan säga är att politiker fick mycket bättre skydd efteråt. Man fick fler livvakter under 10-15 år. Ja, men det hjälpte ju inte det heller. Nej, sen mördade man Anna Lindh i alla fall. Men blev det ett osäkrare samhälle? Vi gick in i en fas av osäkerhet. Vi gick in i en fas med fler våldsdåd och mer spänningar i samhället under de år som kom efter. Men huruvida det hänger samman med mordet på Olof Palme, det kommer vi aldrig att få veta, eftersom vi ju fortfarande inte vet egentligen vem som dödade honom. I efterhand stod det klart att Olof Palme misslyckades att hantera de verkligt stora problemen. Det var knappast hans fel. Palme var ett barn av sin tid. Han strävade efter att vidareutveckla sin vision om ett ännu starkare, ännu bättre välfärdssverige. Han kunde inte veta att hela välfärdsprojektet hade vuxit sig för stort. Att Sverige helt enkelt saknade de resurser som behövdes för att kunna fortsätta expandera. Du fria, du fjällhöga nord, du
I början av 90-talet går Sverige in i en djup kris. Banker som imploderar, bostadsbubblor som spricker och missnöje som jäser i stugorna. Stora demonstrationer manifesterar ett folkligt motstånd till den främlingsfientlighet som växer. Och mitt i allt detta drabbas Sverige av en nationell katastrof. Den 28 september 1994 så sjönk passagerarfärjan Estonia mitt ute på Östersjön i en fruktansvärd storm. Cirka 1000 personer fanns ombord. 852 överlevde inte. Bara 137 kunde räddas. Din erfarenhet som historiker, hur länge kommer vi minnas Estonia? Ja, på det här monumentet så har det ristats in en massa namn och det står uttryckligen deras namn och öde vill vi aldrig glömma. Och på grund av att man har bokstavligt talat hamrat in det här monumentet i Stockholms stadsbild så kommer det här monumentet att hjälpa oss att komma ihåg det. Men vi glömmer i alla fall. För det lär oss historien med ganska stor tydlighet. Vi vill inte komma ihåg när naturen besegrar oss. Vi kommer ihåg det de första åren. Men jag känner många ungdomar som redan idag inte vet vad Estonia är för någonting. Vi har en tendens att glömma det som gör för ont. Det är vi själva som bestämmer om vi vill komma ihåg det här. När vi nu närmar oss vår egen samtid så kan vi konstatera att historien lär oss att trots alla kriser och katastrofer så har vi människor alltid återhämtat oss och byggt vidare på våra samhällen. Och aldrig tidigare i vår historia har vi svenskar åstadkommit så mycket och fått det så mycket bättre som på 1900-talet. Historien lär oss att vara optimister. Så har då ännu ett sekel passerat. På 100 år har det avlånga landet i norra Europa förvandlats. Från ett kristet kungarike där bönen om vårt dagliga bröd präglat tillvaron för de flesta som varit bönder sedan urminnes tider, till något helt annat som fortfarande står i förändring. Så när Sverige går in i 2000-talet, vad är det då? Vilka är vi som bor här och vart är vi på väg? Det vi kan säga säkert är att vi alla är en del av Sveriges historia. Dick, vi befinner oss i rikssalen på Stockholms slott. Ganska lämplig lokal att avsluta hela serien om Sveriges historia. Ja, för det här är den lokal, det rum i hela Sverige som mest av allt förknippas med kunglig makt. Och det är ju den vi har sett växa fram från stenålder och järnålder och bronsålder och hela vägen fram till nutid. Men tror du att vi kommer att ha monarki om 200 år? Om den svenska monarkin fortsätter att anpassa sig i takt med tiden så som den har gjort under de sista 1000 åren så ser jag ingen anledning till att vi inte skulle ha dem 100 år eller 200 år eller 300 år. Men det får vi se. Och nu har vi då gått igenom Sveriges historia under 15 000 år, en svindlande lång period. Men vilket är då ditt favoritårhundrade? Mitt favoritårhundrade är nästa århundrade, framtiden med allt det som vi ännu inte vet kommer att hända. Ja, mitt favoritårhundrade är 1900-talet, men vi kan väl enas om i alla fall att Sveriges historia fortsätter nu.